Jag ska visa dig två olika sätt att lägga in ett PDF-dokument som bilaga i ditt Word-dokument. Min bilaga ser ut så här och jag vill lägga in den i mitt arbete. Vi ställer oss sist i dokumentet. Och det första exemplet går bara att göra om du har Word installerat i din dator. Det funkar inte med Word online. Och då går jag till infoga och objekt. Och då klickar jag inte på objekt utan på pilen bredvid objekt. Och text från fil. Där letar jag upp min bilaga och trycker på infoga. Då vill Word göra om den här PDF-dokumentet till redigerbar text, så det kan ta en stund. Och när den är färdig så går det att klicka på OK. Vad som händer då är att man får in text som går att ändra. Men det är också så att oftast ändras hela layouten och utseendet. I det här fallet så har det blivit två sidor istället för en sida. Nu skulle jag ju kunna markera den här texten och ändra så att det blir så likt som möjligt originalet. Ett annat sätt att göra det på som även funkar på Word online, det är att ta en skärmdump på själva bilagan. Så jag går till bilagan som jag har öppet i webbläsaren. Och tricket här innan man tar en skärmdump är att bilagan ska vara så stor som möjligt på skärmen. Alltså ta upp så mycket yta som möjligt. Så jag trycker på F11. F11 när man tittat på ett dokument i Chrome till exempel gör så att dokumentet går över helskärm. I alla fall så stort som det är möjligt. Och för att ta en skärmdump i Windows så håller jag ner Shift och så håller jag ner Windows-tangenten och trycker på S. Och då får jag så att jag kan ringa in med den ikonen här. Så ringer jag in själva bilagan. Men jag tar så lite av det vita som möjligt utan jag ser, jag ringer bara in själva texten och skippar allt vitt runt omkring. Och när jag nu släpper så har jag nu fått den här kopierad som en bild. Jag får trycka F11 för att komma tillbaka och kunna hitta till mitt Word-dokument. Och sen kan jag bara klistra in som bild. Och då bibehåller den ju utseendet. Jag skulle kunna fixa till lite så att jag gör den lite större. Så. Skillnaden mellan att infoga PDF-dokument som text blir ju att den blir redigerbar. Medan att göra det som en skärmdump så blir det som en bild som jag inte kan redigera. Men jag får exakt samma utseende. Så lycka till!